dags för programmet Sista sväng här på Kalmartravet. Och ja, Johan, på fredag så är det åter dags för V64 Express. Vi kör med Eskilstuna. Jajamän, sex kluriga lopp att reda ut. En annan rolig grej som händer på fredag är ju att det är den riktiga travgalan här i Sverige på Åby. Jajamän. Och ja, anledningen till att vi tar upp det är ju att vi har ju en stolt nominering här. Ja, årets fyraåring, Affair Day, och Elisabeth Almheden är ju tuff konkurrens, men bara att bli nominerad bland de fyra är ju otroligt stort. Du tror inte på vinst? Nej, vi har ju Joviality. Joviality borde kanske vinna, men ja, det ska bli spännande, och vi önskar såklart Affair Day och Team Almheden all lyckönskar på fredag och hoppas att de får vinna såklart. Jajamän. Ja, på fredag kör vi även asiatisk afton på restaurang Spiken. Vi har en gästkock som kommer och lagar spännande, goda, välsmakande asiatiska rätter. Så gå in på kalmartravet.se och boka er till fredagens happening här på travet. Och där vi också då kör V64 Express, och ja, vi kör igång på Eskilstuna avdelning 1, Johan. Ja, min första är nummer 3, Joy the Juice Sisu, som har fin kapacitet, men det är en del galopp i raden som gör att jag inte vågar spika. Var ju fin näst senast, så att det är ju en första häst, men 3 galopper av 5 i raden, det vill man ju inte ha. Nummer 4, The Golden Dream, får väl vara lite av draget. Galopperade på julafton på Eskilstuna och gick jättebra efter. Spännande förutsättningar den här gången med lång distans som jag tror passar den här hästen, så att det är lilla draget. Sen ska vi ha några smällkarameller med nummer 5, Leonardo Dabuco. Höll bra som tvåa senast. Jag tycker den ofta gör bra lopp. 9 Fairbeck står fint inne på, i loppet. Och har visat fin fart. Den får ni absolut inte missa. Och nummer 11 Karra kan duga. Även att den inte startat på länge. Så tycker jag ändå att testen är kapabel nog till att vara med där framme. Så de 5 i den första avdelningen. Sträcka på lite där. Ja. Börja med en smällkaramell. I avdelning 2. Och ja, vi pratade om lite innan. Nummer 2, Chocolicious, Thomas Madsens fina häst här, går ut igen, har väl, vad har den, 2 raka nu, eller vad är det, 3 raka? Ja, 2 raka. 2 raka, precis. Jag är en ny triumf. Och då är för min fråga, spika Johan Svensson? Ja, den här gången gör jag det. Jag tycker att den visar en nivåhöjning till senast. Den gjorde jättebra. Ja, vann på ett rejält sätt och liksom ta kliv in med krafter kvar, liksom det är tacksamt att komma ut igen då. Ja, värsta motståndaren har ju spår invändigt och kan öppna bra i volt, men den har inte startat sedan maj. Nu är alltid Johan Untersteins hästar väl förberedda. Men just att Chocolicious är så mycket bättre i form än Village Party, så tror jag att den till och med kan plocka ner den utvändigt om ledaren. Man kan ju vila i ryggen en stund innan man går ut också. Ser du någon galopprisk från spår 2? Nej, den har ju 5 raka nu utan en tendens att galoppera. Den var ju osäker i början, men nu är det säkerheten själv. Och Gustav har ju kommit fantastiskt bra överens med den här hästen. Och de verkar vara ett riktigt dream team, Chocolicious och Gustav Johansson. Spik nummer 2 önskar Chocolicious all lycka till. Ja. Avdelning 3 och vi på Eskilstuna. Är det fler sträckar som gäller igen? Ja, jag tar 2, 3, 4, 5, 6 på min kupong. Firebridge är ju en... Timo Nurmos vann jättelätt senast. Den är ju givetvis favorit. Nummer 3, Luke Combs. Kan vara en rolig skräll. Körde man jätteförsiktigt med senast. Funkade fint. Jag tror man kan vara lite mer offensiva denna gången. Så att den får ni absolut inte missa. Och sen 2, KFC Sock är ju en syskon till Bedazzle Sox, som senast hade lite långt fram på Axevalla, men ska gå med amerikansk vagn den här gången, känns intressant. Och sätta med också 4 och 5 från fina lägen. Ja, fjärde avdelningen på Kalmartravet. Vi konstaterar att det är ett relativt ihåligt lopp, och ja, det gäller att hitta vinnaren, Johan. Vilka ja, Global Emotion blir ju klar favorit. Joakim Lövgrens var ju bra här näst senast. Utvändigt om ledaren som 2. Men sen var det ledningen senast på Jägersro, en rejäl genomklappning. Slutade bland de sista. Det är ju inget intryck som är bra att gå på. Nu tror jag den behövde i loppet, sen var det bättre nu. Men sen är det också bakspår på tillägg, så att det finns en del faktorer som gör att favoriten skulle kunna svika här. Nummer 1 var vi inne på också, vad säger du där? Ja, OM Jetstep, spännande utgångsläge med... Ja, man försöker säkert dra i ett tufft tempo i ledningen. Det skulle kunna gå vägen.
Mm. Sen gillar den här nummer 7, Sven-Erik OZ, som kommer från Axevalla hit. Har fått 2 lopp i kroppen, sent fritt på Solvalla senast. Och gick bra i skymundan, börjar komma i fin form. Den får ni absolut inte missa. Och sen nummer 4, Perfect and Strong. Har ju fått några lopp i kroppen och blir bättre för varje gång. Spruttade bra som 4 senast. Kommer få en fin resa härifrån. Så att de här 4 känner jag mig väldigt trygg med. Ja, det tror jag med. Helt ja, rätt. Ja. Femte avdelningen, dagens dubbel 1 och ja. Ja, ett litet klurigt lopp. Den här 10 Bean Jolly har varit bra på slutet, men det är ju ingen häst jag tycker bara går ut och dundrar ett fält. Nummer 5 Max Hålryd har inte startat sedan i maj, men det var ju en följetong på V75 och är kapabel. Ja, har den någorlunda form så tycker jag den ändå är sträckvärd. Mm. Eftersom loppet är så pass ihåligt även här. Det roliga är nummer 3 Isabel Trott. Var ute på V75 på nyårsafton. Var långt efter, men det var bra hästar. Det var ju det loppet som Judge D vann. Och jag tyckte den så fin ut i skymundan. Går ju ner i klass. Den är väl mitt utropstecken i det här loppet. Mm. En jätteskräll kan vara nummer 7, Blue Jeans B. Som har gått bra i skymundan. Nu ska amerikansk vagn på. Den kan vara rolig till 4-5%. Mm. Sträcka på den femte avdelningen. Sista avdelningen. Ja, du har använt relativt mycket streck, men inte så går du kort antar jag kanske här. Ja, vi tar 5 även här. Det känns som vi ligger på 4-5 hästar i varje lopp och en spik. Så att det ska inte sticka iväg allt för mycket den här gången. Nummer 6, Jetpack. Ja, det var ju 2 bakom Frankie Godiva. Det var ju så att den till och med bjöd upp till strid lite i slutsvängen. Över medeldistans. Så att jag tyckte den gjorde ett riktigt bra lopp. Och Malmqvist Kanecka har ju fortsatt vinterformen i Zenit. Så att den får ju vara första hästen. Men sen är det lite byngligt läge med innespår på tillägg. Så att, men den känns som en första häst. Mm. Och bakom var... Jag tror Jetpack blir rätt klar favorit i min värld. Vad känner du? Ja, den kommer säkert sticka iväg en hel del på procenten. Nummer 12, Capovento Pax, var ju med i samma lopp och var 3 i Jetpacks lopp då och sputtade jättebra. Jag tyckte ändå den värmde plus den dagen och visade upp det. Och nu har man ju fått några lopp här på slutet, så att den får ni heller inte missa. Sen varnade vi ju i det här programmet för nummer 1 Bugatti Veyron i det förra programmet. Och ja, den hade ju segern i princip klar kändes det som när galoppen kom och visar ju fortsatt fin form. Så att ett Bugatti Veyron är ju given på kupongen. Vi säger det finns lite rättvisa så ska nummer 1 vinna nu. Ja, precis. Sånt så brukar ju jämna ut sig. Elverk och King var bara som 4 på V75 här på hemmaplan. Har ju springspår, var alldeles för tufft senast på Solvalla. Ja. Det var ju finalerna. Och nummer 7, Olivia Koger. Vi vet ju kapaciteten där, men ja, nu var den inte alls bra på Jägersro. Men det var en konstig dag. Generellt där det var många som underpresterade så att jag tar inte så allvarligt på det. Men funkar hon så ska ju inte hon vara borta här, tjänat 1,4 miljoner. Nej, helt rätt. Ja, är du nöjd eller hittar du någon mer? Ja, ni som följer programmet vet ju att jag ofta gillar 10 Image Rapida. Men nu har jag inte startat sedan i april och det lär ju bli lite försiktigt härifrån. Så att den får vi ta betal för framöver. Mm. Härligt. Ja, snabb återkoppling, repetition Johan. Ja, vi spikar i den andra avdelningen hemmahästen nummer 2, Chocolicious, som den blir ju hyfsat jämspelad med ettan. Så att vi tar lite ställning där. Mm. Och sen hade vi det här roliga draget i den femte avdelningen nummer 3, Isabel Trott, som jag vill lyfta fram. Just det. Mycket jackpotta nu. Vi hoppas att vi jackpot på fredag med. Och ni som vill hänga på vår andela, gå in på ATG.se, klicka på butiksandelar, sök efter Kalmartravet, kostar 130 kronor andelen och det är öppet för köp redan nu. Och kom ihåg, gå in på kalmartravet.se och boka nu på fredag när vi kör asiatisk afton. Det finns fortfarande platser kvar så syns vi på plats på fredag. Tack för att ni tittade!